Hej och välkomna till Självvalsskolan. Idag ska vi prata om isen. Nu kör vi! Ja, okej, så nu står vi här påklädda bredvid Självvalsbron. Och här under rinner Moälven. Alltså det snöar väldigt mycket, men man kan fortfarande se isen. Idag pratar vi med vår gympalärare Åsa. Mm. Och vi ska fråga dig lite grann om isen idag. Ja. Vad ska man tänka på när man går ut på isen? Ja, man ska ju vara säker på att den håller. Och då kan man ju ha med sig en isspik eller en stav och pröva isen allt eftersom man går ut. Men det viktigaste av allt ska jag säga är att man är flera. Så att man aldrig går ut ensam på isen om det skulle hända någonting. Vad ska man göra om man faller ner under isen? Ja, faller man ner så ska man ju, det är lättare sagt än gjort, men man ska försöka hålla sig lugn och hålla sig kvar i iskanten. För att rör man sig mycket så transporteras värmen bort från kroppen och då blir man avkyld mycket snabbare. Och eftersom man då har en kompis med sig så kan man ju använda någonting och försöka få in den här kompisen och kasta ut någonting eller sticka ut en pinne eller så, så att man kan få hjälp upp. Vad finns det för verktyg som man kan använda? Ja, alltså ska man ut på en sjöis eller en naturis så tycker jag att man alltid ska ha isstubbar. Även om man tror sig ganska säker på isens tjocklek. För det kan ju hända att man åker in till någon bäck eller så och då kan det bli svag is. Då ska vi se, då har vi en hink med isstubbar här. Man alltid ska ha isstubbar på sig när man får ut på isen. Oavsett om man tror att man är säker på hållbarheten. För att skulle det hända något så är det en bra livförsäkring. De hänger bara runt huvudet så här så de är egentligen inte i vägen. Och skulle man ramla i så är det bara att slita upp de här. Då har man vassa piggar här så att man kan hacka sig upp ur vaken. Och de här kan man ha på sig även om man åker skridskor eller skoter. Och då är man rätt säker. Sen finns det ju också de som åker långfärdsskridskor. Har ju ofta såna här linor med sig. Som är, det är en lång lina här i och då kan man kasta ut den här till sin kompis. Jag kan visa lite grann. Så, en räddningslina. Så man slänger iväg den här gula och så kan man dra in sin kompis. De är jättebra för då behöver man inte gå nära vaken själv. Men isstubbar, det tycker jag att man alltid ska ha om man går ut på sjöis. Vad tycker du om isen den här säsongen? Ja, jag har inte varit ut på så väldigt många isar. Men jag vet att de har gjort skridskobana på havsisen med Nygänget. Så den är nog ganska bra eftersom vi har haft några kalla dagar. Men man ska ju fortfarande vara väldigt försiktig och vara säker innan man går ut. Nu ska vi testa om isen är hållbar. Den är det. Anledningen till varför vi inte är ute på isen är för att det är väldigt strömt här och då blir isen tunnare och vi vill inte bada. Inte idag. Absolut inte idag.